Det här är Mi Cordless Screwdriver, en prisbelönt skruvdragare som kan skruva upp till 180 skruvar på en enda laddning. Hallå! Rickard här från mistore.se och idag ska vi som sagt ta en titt på Mi Cordless Screwdriver. Det är en väldigt snygg skruvdragare som är sladdlös, robust och enkel att använda. Den kommer komplett med 12 stycken skruvbits och en förlängare. Dessutom har den en snygg förvaringsbox där man kan lägga allting i. Mi Cordless Screwdriver har ett högt vridmoment på 5 nanometer. Den har dessutom en kraftfull magnetisk motor och en växellåda i metall. Och det gör att denna skruvdragare, ja, den är perfekt för hemmet när du exempelvis behöver montera möbler, heminredning, hantering av elektronik och ja, vad det nu kan vara. Du laddar den enkelt med USB-C som även följer med. Och det kan du göra antingen i hemmet, i bilen, på båten eller med hjälp av en powerbank. Och jag nämnde ju i början att den här skruvdragaren är prisbelönt och det är något vi är verkligen stolta och glada över. Den vann nämligen IF Design Award, alltså designvärldens Oscar kan man säga. Och det är ju för att det är en väldigt stilren och minimalistisk design som vi vill ha på alla våra produkter. Den är lackerad i 2 lager med ytbehandling som motverkar både rost och smuts så att den alltid håller sig snygg och fräsch. Dessutom så finns det 3 LED-dioder runt skruvbiten som att automatiskt aktiveras, vilket gör att du även kan skruva när det är mörkt. Har du inte redan gjort det så får du jättegärna börja följa oss på vår YouTube-kanal så att du inte missar när vi släpper nya produkter, har livestreams eller delar med oss av exklusiva erbjudanden. Vill du veta någonting mer om våran Mi Cordless Screwdriver eller någon annan produkt så besök mistore.se.